riktig mark. Left hand stroke. Du har här borta, variant, vänster hand här. Här. Ja, bra. Kom igen. Där. Ut med vänster hand. Nu, kom igen nu. Kom igen. Oh! Come on. Kom igen nu. Fan, vad snyggt. Så du tog på vänster handen, satte du högen en bit ovanför. Eller precis.